det känns lite konstigt nu och så faktiskt. Jag vet inte vad de har tänkt med det, men det är bara att följa det egentligen. Annars kommer vi inte in på matchen och det är dit vi vill, så det är bara att följa reglerna. Egentligen det är bra för vissa så att de ska hålla på att bråka och sånt. Så det känns ändå bra. Så jag vet faktiskt inte. Efter att en Djurgårdssupporter avled i samband med den allsvenska premiären i Helsingborg den 30 mars införde Helsingborgs IF ett manifest som skulle fungera som ett kontrakt med fotbollspubliken på Olympia. Från början innebar kontraktet att publiken skulle ta avstånd från våld, hatramsor och pyroteknik och dessutom lova att ingripa om andra i publiken misskötte sig. En punkt som fick kritik av många supportrar. Nu har HIF ändrat formuleringen till att den som skriver på klubbens manifest har tagit del av dokumentet. Och vid insläppet till dagens match uppstod alltså inga problem. Det här manifestet har mottagits väldigt, väldigt positivt utav alla. Alla känner till det. Och vi på HIF har varit väldigt flitiga att gå ut med informationen också om det här manifestet. Så än så länge har jag bara fått positiva reaktioner att skriva på detta manifestet. Det är väl ett bra försök att försöka få det att fungera, men de som inte vill få det att fungera, de kommer ju inte skriva på det ändå. Så är det ju. Men jag som vanlig supporter, jag tycker det är bra. Inför dagens match var runt 6500 biljetter sålda. Och som en protest mot fotbollsvåldet tågade båda lagens supportrar gemensamt mot arenan. Kom igen, HIF! Kom igen, HIF! Men många av de som skrev på manifestet var skeptiska till om det kommer att ha någon effekt. Det tror jag inte. De som verkligen vill hålla på med det, de kommer fortsätta med det. Det här spelar ingen roll. Ändrar ingenting. Så... nej, jag tror inte att de får bort det med det.